Ja, välkomna allihopa. Vi ska se om vi kan samla ihop oss lite. Det är dags att dra igång det första av 4 Öresundssamtal här i Öresundshuset. De här samtalen de arrangeras av Malmö, Lund, Helsingborg och Region Skåne i samarbete. Jag heter Märta Stenevi och jag är första vice ordförande i regionstyrelsen. Och jag ska hålla mig ganska kort för en gångs skull. Ni som känner mig kan inte tro det, men det ska jag försöka göra. Jag ska bara precis inleda den här sessionen lite. Vi har ju en region så nere runt Öresund som har 4 miljoner invånare. En ganska kraftigt växande region, en väldigt stark region, mycket intressant region på många sätt. Med en snabbt ökande befolkning med stora tillväxtmöjligheter men också med utmaningar. Vi ser väldigt tydligt i Öresundsregionen, eller det som vi nu kallar för Greater Copenhagen and Skåne, betydelsen av regioner och hur regionens betydelse blir allt viktigare. Vi har nationella nivåer, men vi har funktionella regioner som är betydligt starkare i utvecklingsfrågor idag än vad egentligen den nationella nivån är klarare att vara. Vad vi också ser är vilken oerhörd betydelse staden får i en region för att bygga ihop en region och hålla ihop den. Medborgarens perspektiv är ofta lite annorlunda. En medborgare rör sig mellan de ställen där man har en funktion. Man rör sig mellan sitt boende, mellan sin arbetsplats, mellan sina fritidsåtaganden. Och när man gör det så rör man sig över kommungränser, över regiongränser och i vårt fall även över nationsgränser. Det avgörande för oss att man kan fortsätta ha den rörligheten i vår region. Vi bygger mycket av vår tillväxt, mycket av vår utveckling på den rörligheten. För att den ska fungera så behöver det flyta smidigt. Vi behöver en sammanhållen infrastruktur och vi behöver sammanhålla regler och så lite gränshinder som det bara är möjligt. Och för att uppnå det så behöver vi ett gott samarbete. Därför har Region Skåne, Region Huvudstaden och Region Själland tillsammans med 76 kommuner bildat Greater Copenhagen and Skåne Committee för att ha ett politiskt forum för att just kunna lösa ut frågor som rör vår Greater Copenhagen-region och kunna hitta samverkan och samsyn i de frågorna. ID-kontrollerna är en av de frågorna som lyftes redan på det konstituerande mötet. Behovet av att vi får en arbetspendling över sundet som fungerar igen. Livsmedelsfrågor är en annan fråga som är högt på agendan i det forumet. Och infrastrukturfrågorna kommer vi att behöva samarbeta med under lång tid framöver. Det som är viktigt, och jag ska som sagt försöka hålla mig kort nu så jag ska avsluta, men det som jag tror är väldigt viktigt och som jag ändå vill liksom sätta lite grann inför det här samtalet, det är hur viktig Greater Copenhagen-regionen är för, som tillväxtmotor i framtiden för både Sverige och Danmark. På scen idag så kommer vi att ha företrädare för staden, för regionen och för nationerna. Och det som är viktigt nu, det är att man tar till sig på nationell nivå hur centralt det är för både Sverige och Danmark att vår region kan arbeta som en enhet och som en region och tillsammans på så sätt få fart på utveckling och tillväxt i vår del av Sverige och vår del av Danmark. Och på så sätt jobba med den funktionella regionen som har betydligt större påverkan på både medborgare och företagande än vad de administrativa gränserna har. Med det sagt så ska jag lämna ordet till dagens moderator som är Thomas Frostberg. Och jag tycker ni ska ge honom en stor applåd. Välkommen upp. Tack så mycket, Märta. Man blir alltid lika nervös när någon inledningstalare säger att de ska hålla sig kort. Det är ungefär som de är på bröllop och säger jag ska bara säga några ord. Så vet man 30 minuter senare och huvudrätten är kall. Så. Men du klarade det ganska bra får jag säga faktiskt. Ja, vi är här idag för att få ett nationellt eller två nationella perspektiv kan man säga på frågan om Öresundsregionen som tillväxtregion och hur det kan lyftas. Och för att det här nu inte bara ska vara ett samtal av högtravande visioner som dominerar det och politiska ambitioner utan för att vi ska liksom komma ner till konkret business så har vi också placerat ut ett gäng sanningssägare här nere på bänken som kommer från IKEA,
Max 4, ESS och Skanska ska finnas eller vara på ingång också, som ska lyssna och se om de känner sig, ja där, sorry, om de känner sig, det var en stol tom här, det var där jag blev lite orolig. Ja, det sitter ytterligare en ofrivillig som nu håller på att flytta sig och inser att hon har hamnat mitt i ett samma. Vi kanske drar in henne också här mitt i alltihop, vi får se. För att i alla fall säkerställa att det blir några konkreta saker sagda också. Så vi kommer koppla på den här, vad ska vi säga, panelen och opponenterna. Ni får ta vilken titel ni vill mot slutet för att säga, känner ni er nöjda? Det är bara för att höja pulsen lite på de politiker som ska upp på scen först. Men i Öresundssammanhang, vad kan vara bättre för att lyfta frågan om en tillväxtregion på en svensk nationell nivå än att be den danske ambassadören i Sverige att komma upp på scen och berätta varför Sverige bör se på Skåne och Öresundsregionen på ett kanske lite annorlunda sätt än vad som emellanåt i fallet. Ove Ullerup, varmt välkommen. Tack Thomas. Tack så mycket. Och jag ska också försöka vara relativt kort. Låt mig bara börja med att sätta samarbetet mellan Danmark och Sverige i lite perspektiv. Om man tittar på handeln mellan Danmark och Sverige, så är det så att Sverige är det näst största marknad för Danmark. Vi exporterar runt 113 miljarder kronor till Sverige varje år. Och om man tittar på Sverige, så är det så att Danmark är nummer 5. På exportmarknaden. Så vi är både ganska viktiga för varandra. Och vi tycker ju också att Danmark och Sverige är ganska viktiga i en världssammanhang. Men om man tittar på hur mycket vi fyller i världssammanhang, så är det så att vi är 0,2% av hela världens befolkning. 0,2%, det är inte så mycket. Så vad gör vi i framtiden för fortsatt att ha den här prenans som jag tror både Danmark och Sverige och Norden har i världen. Och det är inte självklart att det kommer att ske. Konkurrensen på världsplan är mycket hård, så vi måste göra något extra och att få den här plats på världens scen. Och där tror jag att vårt ekonomiska tillväxtmotorer är fantastiskt viktiga. Vi har Capital of Scandinavia. Man skulle ju tro det var Köpenhamn, men det är ju Stockholm som har sagt att det är Capital of Scandinavia. Så har vi Greater Copenhagen och Skåne. Och om jag ser på det, så är det kanske de två tillväxtmotorer som vi har mellan Danmark och Sverige som är verkligen intressanta. Jag blev bett också att tala lite om vad gör de i Köpenhamn och i den region som Köpenhamn hör till, huvudstadsregionen. Och de har gjort det att de har fokuserat på 4 områden som de vill ha att huvudstadsregionen ska bli bra att. Så man inte fokuserar för långt eller på för många områden. Och det är, den första är sund tillväxt. Man ska göra Köpenhamn till ett av världens bästa områden för läkemedels, biotech och medicinska verksamheter, företag. Det nästa är att det ska vara en smart tillväxt i huvudstadsregionen. Vi vill skapa en infrastruktur som kommer till att täcka hela huvudstadsregionen. Vi kommer till att göra ett wifi-system som kommer till att täcka hela regionen. En annan ting är en kreativ tillväxt. Vi ska vara mycket bättre åt film, teater, hela kunstscenen. Och om man tänker på bron. Det är 2 broar. Det är broen över Öresund och så är det tv-serien Broen. Och det är 2 fantastiska projekt som bara visar att vi kan jobba tillsammans. Så idén är att skapa mer av den här typ av kreativ aktivitet i huvudstadsregionen. Och den sista, det är grön tillväxt. Att göra huvudstadsregionen till den första metropol som blir helt fossilfri på energi och transport. Systemet. Jag tror det är ett exempel på hur man kan göra, och jag hörde för inte så länge sedan en expert från Boston Consulting som hade tittat på de stora städer eller de intressanta städer i världen, och han framhävde exakt att
man ska fokusera om man vill ha det här bränt som blir ett världsbränt. Och Köpenhamn har uppenbart varit ganska bra att få det bränt som en grön stad. Så det är lite intressant. Jag ska också tala lite om att vi har några fälles problem som är gränshindringar. Vi har en flykting- och migrationssituation som inte gör det så lätt att jobba tillsammans. Och jag är lite rädd för att den här situationen inte är en som löser sig imorgon och heller inte i augusti. Så kanske vi ska tänka på hur gör vi om den här situationen blir som den är idag över det nästa år eller två år. Där kom just en rapport från Öresundsregionen som visar att de arbetsplatser som är möjliga att komma till från Sverige till exempel i Danmark med de här gränshindringar, så inom en timme som man säger att man vill åka till sitt jobb, där har man med de här gränshindringar förlorat ungefär 330,000 jobb på den danska sidan som man inte hinner till inom en timme. Så det är bara ett exempel på att den här situationen är inte hållbar i längden. Så vi måste tänka på hur vi gör det här. De nordiska ministrar jobbar ganska bra med den här agenda om gränshindringar. Och man har etablerat ett nytt forum som är mycket mer framgångsrikt än det forum man hade förut. Och jag tror i 2015 var det 12 av de mest viktigaste gränshindringar som man fick tagit bort. Så vill jag bara säga till sist att Öresundsregionen är ju ett fälles projekt. Det är ett fälles projekt för Köpenhamn och Malmö. Fälles projekt för Själland och Skåne och kanske lite mer än Skåne. Men det är också ett fälles projekt för Köpenhamn och Stockholm. Och det är ganska viktigt att vi ser att om vi har en framgång i Öresundsregionen, där har vi en framgång både för Sverige och för Danmark. Och det är ingen, för mig att säga, det är ingen konkurrens mellan Köpenhamn och Stockholm. Vi ska ses tillsammans. Om man sitter i Kina så tänker man inte på att här har vi Stockholm och här har vi Köpenhamn. Nej, här har vi Norden, eller kanske Sverige och Danmark. Så därför är det så viktigt att man jobbar bra tillsammans. Så jag vet att staden Köpenhamn och Stockholm har ett ganska bra samarbete, samma med Malmö och Köpenhamn. Och det måste vi stärka. Och vi måste vara lite mindre eller lite mer störsynet och lite mer öppna, tror jag, för det här samarbetet. 1 juli var det födelsedag för Öresundsbron. 16 år har vi haft denna bro. Och i de 16 år har 210 miljoner människor krossat bron. Det är ganska fantastiskt. Och jag skulle bara vilja hoppa att takten som den här krossningen kommer att ske med i framtiden blir fortare än den har varit i de första 16 år. Men vi har en del utmaningar. Tack. Om jag har förstått allting rätt så var det när du då tillträdde som ambassadör för cirka 10 månader sedan, så flyktingsituationen globalt fanns förstås på kartan, men gränskontroller i Öresundsregionen, det fanns inte på kartan, och överhuvudtaget så var Öresundsfrågan någonting man skötte i Öresundsregionen. Det var ingenting som en dansk ambassadör i Stockholm behövde bry sig om. Hur ser det ut idag när du listar din shortlist av dina 2-3 viktigaste ämnen som du har att ansvara för? Jag skulle inte vilja säga att helvete började i augusti när jag kom till Stockholm, men det var nästan så. Jag hade inte tänkt på att det skulle vara min agenda nummer ett, och det var det i 6-7 månader, tror jag. Och jag tror vi gick från en situation där det var ett jättesvårt läge mellan den danska regeringen och den svenska regeringen till att vi idag har en ganska bra kontakt och vi löser en del problem. Vi har fortfarande utmaningar, vi har fortfarande problem. Men jag tror att både den danska regeringen och den svenska regeringen har som vision att vi måste tillbaka till ett gränslöst Norden och därmed också Danmark och Sverige. Men det är fortfarande mycket att göra. Och jag kommer just från en annan möte som var just om migration och flyktingar. Och om man tittar på de tal som kommer in i Italien och också i Grekenland,
så är situationen inte bättre i år än den var sista år. Det är faktiskt så att inom den sista veckan där kom det 10 000 nya asylsökare till Italien. 10 000. Det var när det var värst i Sverige. Så vi har inte löst det här problemet. Och för EU kommer till en lösning, då blir det ständigt ett problem för de nordiska länderna och gränsproblematiken. Så. Men om man då, jag menar, eftersom vi inte varken på det här seminariet eller just nu ser en lösning på den större migrationssituationen, så är ändå spörsmålet när det gäller tillväxtfrågorna och regionen. Varför verkar det vara så svårt för staten att komma till en konklusion eller en överenskommelse för att lösa? Hur låter det på dansk sida? I den svenska debatten blir det ofta så att svenska ministrar vill lösa det, men det är svårt att komma till tals med de danska. Vad säger den danska ambassadören? Ja, han säger att jag tror, när du tittar på frågan om gränskontroll och ID-kontroll, där var det så att den danska regeringen hade inte mycket lust till att göra gränskontroller eller ID-kontroller. Vi ganska långt sa vi kommer inte att göra det här. Men när på debatten den 4 januari man från svensk sida införde ID-kontroll och gränskontroll, där var vi tvungna att göra det. Men det var inte en dansk plan. Men det är en del juridiska frågor också om vad kan man göra med övervakning på svenska eller på danska sidan. Jag tror om man jobbar lite mer smart så kan det vara att vi hittar någon lösning. Och jag tror också att vi måste se nu att den här situationen kommer inte att ändra sig inom det nästa halva till hela år. Så kanske vi måste göra något annat. Kanske vi ska titta på infrastrukturen, andra saker som är nödvändiga. Det går inte bara att säga att ja, det går kanske om en månad eller det går kanske om ett halvår. Vi förlorar massa arbetsplatser, vi förlorar massa pengar. Ja, och vi förlorar idén om att vi är tillsammans. Ja, för det jag är ute efter lite grann, finns det en förståelse på nationell nivå i Sverige och Danmark kring konsekvenserna för regionen i det dagliga? Jag ska inte tala för Sverige, jag är dansk ambassadör, men i Danmark är det, där vet jag det. Jag har talat med både minister och folk i Köpenhamn, det är ganska klart. Och det, men de känner att de kommer inte framåt ändå? Jag känner att det är svårt. Det är inte så lätt. Därför en fråga som kommer upp när det gäller tillväxtperspektiv är ju nästan mitt i regionen ligger en stor flygplats som har kommit på att om man ska få fler resenärer till USA och bättre linjer så skulle man placera amerikansk immigrationspersonal på Kastrup så att du gör din immigration clearance innan du går ombord på planet. Det verkar vara en no-brainer. Där slåss man med Arlanda om att bli först. Varför kan man inte ha en sådan lösning om man nu vill stimulera tillväxt i... Jag känner inte detaljerna, men jag har ställt mig själv samma fråga. Och vad jag hör från Köpenhamn är att Kastrup har inte varit riktigt intresserad. Och det är olika bakgrund till det. Det är en ganska komplicerad process och man vet inte helt vad blir resultatet av det här. Men vi får se hur det går på Arlanda. Ja. Vi ska plocka upp två stycken kommunala företrädare som sitter på... Det andra sidan sundet från dansk perspektiv och som dessutom båda två hoppas på att få en till förbindelse till Danmark. Dock i lite olika ändar av sundet, men det är kanske en detalj. Katrin Stjernfeldt-Jamme och Annika Roman, välkomna upp på scen. Tack så mycket. Och Ove, du stannar kvar här, för nu tänkte jag att vi ska... höra lite kort. Nu har ni fått, alltså det finns uppenbarligen en stor kärlek från officiell dansk högsta nivå till att få saker och ting att fungera bättre i regionen och få tillväxt. Så det verkar som att den danska sidan är löst. Varför har vi så svårt att komma igenom i Sverige och få uppmärksamhet på nationell nivå? Ska vi börja med dig, Annika, som är vice kommunalråd i Helsingborg? Ja, jag tycker inte att vi har så svårt. Jag tycker att vi är ganska fantastiska, Katrin. Den här Skånebilden som vi har enats omkring i Skåne, den är jätteviktig. Och den pekar just på alla möjligheter som vi har och vilken fantastisk utveckling vi skulle kunna få. Och just hur mycket vi vill arbeta tillsammans med danskarna och hur mycket vi... Så att jag tycker inte att vi är dåliga. Men Skånebilden som du säger, ni har enats om i Skåne. Ja. Frågan är ju, hur långt har den gått norrut, den enigheten?
Ja, vi har ju fått i Sverige här, för han har kommit fram, och vi har ju fått många, många, många delar i det här som visar på möjligheter för städerna att kunna utvecklas. Så. Så du är rätt nöjd och glad. Då ska vi höra vad Katrin säger. Inte nöjd, det finns, du har väldigt mycket mer. Vi har ju många nationella planer som ska framåt, men i alla fall ett steg. Men jag tänker så här, att Skånebilden är ett bra exempel på hur vi på den skånska sidan faktiskt har en gemensam ambition att samla ihop oss. Vilka satsningar på infrastruktur vill vi ha av den svenska staten? Och att vi tar ansvar för prioriteringarna från skånsk sida istället för att liksom ha en jättelång önskelista med massa projekt och så får vi ingenting. Och det är liksom en resa som vi har gjort och som vi behöver fortsätta. Men i detta sammanhanget så tänker jag så här. Vi har en lång historia faktiskt med samarbete över sundet. Öresundskommittén bildades. Kommunerna var drivande i det. Regionerna tar ett större ansvar idag. Fler kommuner är påkopplade på det. Och så långt är det ju bra. Och när man tog initiativet från dansk sida att formulera en huvudstadsstrategi som faktiskt synliggjorde att dansk utveckling hänger ihop med att Öresundsintegrationen och Öresundssamarbetet fungerar och att man tjänar på att samarbeta med svensk sida. När vi har haft diskussioner med Köpenhamns kommun så här, ja, men vi är ju en hyggligt stor stad, men den räcker inte för att få upp volymerna för att attrahera stora investeringar och så. Och den nationella huvudstadsstrategin är ju i allra högsta välkommen. Det vi då har efterlyst från skånskt håll är någon motsvarande strategi, inte huvudstadsstrategi då från den svenska regeringen, utan en strategi för vår Öresundsregion. Med en ambition att underlätta vardagen, boendet, jobbet på andra sidan, ta del av fritids, att egentligen riva den där administrativa gränsen och orka tänka bort nationsgränsen. Och göra det för att man ser att lyfter vi tar vara på potentialen som finns i Skåne och på Själland, så lyfter det svensk BNP, svensk tillväxt. Och jag ser just nu ett behov av svensk strategi för att säkerställa att Sverige och Skåne klarar att växa hållbart. Jobba aktivt mot segregationen som finns på den svenska sidan. Plus se till att vi då har en arbetsmarknad som fungerar. För den är otroligt viktig för många, inte minst för många av våra unga. Så en Öresundsstrategi, ska man säga, den här med gränshinderna, gränskontrollerna och ID-kontrollerna. Jag brukar lyfta fram att det som har varit positivt i det, alltså jag ser massor med problem med det och att arbetsmarknadsregionen krymper. Men det under en kort period inledningsvis så var det ändå så att vi fick fokus på gränshinderfrågor, på hur vår arbetsmarknadsregion fungerar och inte fungerar. Och nu är vi inne i ett läge där vi behöver liksom växla ut den insikten och kunskapen om regionen att faktiskt få lite mer konkreta förslag som lyfter oss. Ja, och då har ni fått universitetsstatus i Malmö som en sån här första bargain. Vad har du mer på listan som du vill ha som kompensation? Vi tänker när vi diskuterar infrastruktur till exempel, Sverigeförhandlingen, höghastighetståget. I vår värld så är det naturligt att direkt spela in till Sverigeförhandlarna och till regeringen att tänk inte att tåget slutar i Malmö. Tänk att det ska vidare. Nu får vi en Fehmarn Bält-förbindelse. Vi ska koppla ihop oss ner mot Hamburg. Vi har godstransporter som går genom hela Europa och upp. Vi kan inte sluta tänka vid nationsgränsen. Så att en gemensam kommission för infrastrukturen till exempel. Men också... Förlåt, jag blir, men menar du på allvar att det sitter, och det är dina partikollegor vi pratar om nu, så att du har ju direkt access dessutom att berätta storyn, att de på allvar tror att världen slutar vid någonstans Malmö? Nej, det tror man naturligtvis inte. Men jag tänker att man i konkret planering faktiskt, där finns någonting som är lite diffust och lite svårt att sätta fingret på. Men där finns en mental barriär där nationsgränsen bara... krasst, den bara står där. Så när arbetsförmedlingen ska matcha mot arbetsmarknaden, ja men oj, då matchar man inte mot det som är väldigt mycket närmare än kanske en kommun en liten bit upp i landet. Alltså det här är ju inte en tendens som finns hos ett politiskt parti, utan det är något som finns hos oss människor. Att när vi blir reaktiva och ängsliga så sluter vi oss. Vi blir mindre och vi blir liksom oss själva nock. Och det här är något som har funnits, som hela så i samhället har överlevt tidigare. Och vi har fattat nu en gång för alla det att
det reaktiva tänkandet, att vi klarar oss själva, att vi är oss själva nog, det är jättefarligt. Och det är det som jag menar också, att och men vi hamnade väldigt väldigt, vi glömmer klimatproblem och alla de här sakerna, och så ser vi inte att lösningarna finns ju här. Alla lösningarna finns, men allting heter just samverkan. Och därför måste man, när du kommer och säger detta, jag är inte mig själv nog, utan vi i Danmark, vi är beroende av er, vi måste samverka, vi lär oss av varandra. Det är ju de intentionerna som vi ska bygga på, och då måste man odla ständigt, ständigt, ständigt. Vad vi i Helsingborg måste göra, vi måste åka över till Själland och prata med Helsingörsborna allihopa och säga att vi kan göra någonting fantastiskt av den här regionen, för det här har vi. Landsbygd, vi kan ha grön struktur, du kan bo och leva i den här delen av Skandinavien och få allt. Och det är det som också som vi egentligen måste kunna kommunicera till Stockholm, att här finns otroligt mycket som kan hända. Vi kan bygga ett sånt hållbart samhälle därför att vi har en infrastruktur som redan finns på plats, men behöver förstärkning, den behöver förbättring för att människor verkligen ska kunna känna wow, här vill jag vara kreativ. Och jag vill också påpeka det här som du lyfte med bron. Det är ju just de här sakerna som vi måste göra trots att vi får utmaningar med gränshinder. Vi måste bygga de här kulturella broarna. Och det som är så spännande, som jag är lite ledsen för att det försvann ifrån när vi tidigare här i Öresundskommittén, då hade vi fast form när vi arbetade med de sociokulturella värdena. För det som ni har i Danmark är att ni har en stor tillit till hur viktig kulturen är för kreativiteten. Vi vet också hur man kan använda kulturen för att bygga en social stabilitet, för att kunna bygga att vi är jättebra på det, eller hur, Katrin? Nej, men så att det finns så mycket mer. Så jag känner att mycket av det som vi gjorde i Öresundskommittén, det vill jag ha mera fasta former för, så att säga. Men att vi måste träffas ofta. Men det viktigaste är att man gör det på nationell nivå. Mm. Katrin, du viftar här. Verkar ha mer. Jag tänker så här. Ibland känner jag att det finns en konkurrens mellan Stockholm och Öresundsregionen. Till exempel när vi pratar, du var inne på det, Copenhagen Airport, Kastrup och Arlanda. Där finns en diskussion om man satsar så att det blir bra för den ena, sker det då på bekostnad av den andra? Den diskussionen finns, den kommer fram när vi diskuterar höghastighetståg. Ja, men har man räknat på liksom förlusten för Arlanda om Kastrup går bättre? Alltså det resonemanget finns kvar, och det är förödande, för det bygger någonstans. Det är klart vi behöver två starka internationella flygplatser i Sverige och Danmark här. Och det resonemanget med konkurrensen bygger på att tillväxten är ett nollsummespel. Egentligen om man tittar på en nationella huvudstadsstrategi, du sa sund tillväxt, smart tillväxt, kreativ tillväxt, grön tillväxt. Jag tror att den svenska regeringen skulle skriva under ganska väl på det. Den går ganska väl i linje med det vi jobbar med i Malmö och hur man jobbar i Köpenhamn. Och om vi blir bra på detta tillsammans så blir vi bättre. Det är inget nollsummespel. Och det behöver vi på något vis få fästa. Mm. Men Ove, då skulle jag vilja höra, du som möter det svenska samhället på nationell nivå, svenska politiker och så vidare, från en lite annan horisont än Annika och Katrin här. Vad är det du hör från svenska politiker? Och har du några insider-tips? Att, i Stockholm säger de så här till mig om vad det egentligen är. Så att de skånska företrädarna kan vässa sina argument. Jag skulle vilja säga att de är ju uppmärksamma på Skåne och Greater Copenhagen i Stockholm. Mm. Men de bor ju inte i Skåne. De bor ju i Stockholm och de jobbar i Stockholm. Det skulle väl vara som i Danmark, om man är i Köpenhamn och så frågar man i Aarhus, hur är det? Är de intresserade i Aarhus i Köpenhamn? Skulle få samma bild, tror jag. Men det går ju bara inte. Alltså, det är så viktigt för båda nationerna. Och jag skulle bara vilja säga också att om man tittar på utvecklingen i Danmark, när huvudstadsregionen eller Köpenhamn försökte att jobba tillsammans med hela Sjælland, det var nästan som att få Göteborg och Stockholm till att jobba tillsammans. Mm. Alltså, det var inte självklart att om man var en kommun i den sydliga delen av Sjælland, att man såg sig som en del av en huvudstadsregion. Det var fantastiskt gjort. Det tog lång tid och det var svårt. Men politiskt har man kommit överens om att den här region är så sammanbyggd, så det ger mening. Annika, kort, sen ska vi lyssna på några rikspolitiker också. Jag tycker att du närmare det som jag ser som kärnan också i Greater Copenhagen, också kärnan mycket av det vi arbetar med både i kommunförbundet Skåne och i regionen. Det är ju att se flerkärnigheten som en tillgång. Och att man
också se att, för tyvärr är det så att trots att Skåne alltså är väldigt mycket invånare, så på vissa ställen har vi också en glesbygdsproblematik, ett stort utanförskap. Och detta finns ju i Danmark också. Och att kunna involvera och inkludera och säga att vi är inte bäst bara för att vi är största staden, utan vi kan lära av er. Och att verkligen satsa på att få varje kommun att hitta sin egen attraktivitet, sin egen identitet. För då känner människor som bor och lever där, wow, jag är stolt över min bygd. Jag startar ett litet företag eller något annat som gör att jag lyfter. Och det är på det sättet som vi skapar tillväxt. För vi kan inte bara göra det med att satsa på de stora företagen och stora universiteten. Utan det är människor som lever och bor måste känna att jag har med min utbildningsnivå och min kunskap och någonting att tillföra. Och det måste vi bli mycket skickligare på. Och det säger jag, det jag ser att nu styrkan i Greater Copenhagen, att ni har verkligen arbetat för att få med era kommuner. Mm. Katrin, hade du något mer kort? Jaha, egentligen. Nej, det såg ut som du, ja, du har säkert en lång lista. Det var mer som det, ja. För annars så tänkte jag, när det gäller att tala med en röst från Skåne. Nu representerar ni då varsin ände av sundet och jobbar båda för att få en förbindelse till i varsin ände. Hur eniga är ni där? Är det okej för Malmö om det blir en HH-förbindelse för Köpenhamns metro? Jag skulle vilja säga att vi gjorde ett ganska gediget arbete tillsammans. De sju största, eller inte de största, utan vi var åtta från början och det blev sju. Och det finns en ganska bred uppslutning kring den prioriteringen, och den handlar både om hur vi ska förhandla med Sverigeförhandlarna. Kika jag lite bortåt där, en av Sverigeförhandlarna som sitter där borta. Dels att vi liksom ska vara starka i den förhandlingen tillsammans, men också en prioritering. Hur ser vi på arbetet framöver med nationella planen och så? Och i den har vi faktiskt hanterat sådana frågor som har helt uppenbar spelar olika roll för oss, där vi har hittat ett sätt att uttrycka både en uppbackning från Malmö sida för en HH-förbindelse, som vi säger att det finns ett behov av att knyta ihop persontrafiken redan idag, men att den inte ska ställas i motsats till en Öresundsmetro, där jag säger att om vi får till den här integrationen och våra städer växer i den extremt höga takten som vi gör nu och arbetsmarknadsregionen fungerar så som vi vill att den ska fungera, då måste vi säkerställa att vi har en persontrafik som är smidig, pålitlig, enkel, där du tar dig in i centrum och dockar ihop Malmös trafiksystem och kopplingarna från övriga kommuner i svensk sida, trafiksystemet in i det danska metrosystemet. Och då har vi en formulering som bygger på att HH fyller en funktion idag. Öresundsmetron ser vi ett behov av att docka på det danska metrosystemet. Och då har jag inga som helst problem med att faktiskt visa att vi har en samsyn. Det här är ett du vill ha båda helt enkelt, vad det är. Korta. De fyller olika behov. Mm. Så. Superkort, Annika, sen ska men vi byta. Framförallt att alla de andra delarna i Skånebilden med färdigställandet av Västkustbanan, förstärkning av Skånebanan, alltihop, så att vi får ett helt Skåne, så att vi kan också arbeta tillsammans med ett helt Danmark. För det är det enda sättet att gå framåt, så att vi kan hantera konkurrens och bli bäst. Tack så mycket, Katrin, Annika, Ove. En varm applåd till er. Och då vill jag samtidigt be Rickard Larsson och Kristina Yngve att komma upp på scen för att ha den hedersvärda uppgiften att som skånska företrädare i riksdagen både någonstans föra den skånska talan gentemot era kollegor som inte bor i den här fagra landsändan. Men också kanske ge oss en liten sanning. Hur låter det när ni kommer med den skånska patriotismen och slåss för dubbla förbindelser och så vidare? Vad är det för mottagande ni får? För det verkar ju liksom som att vi inte riktigt kommer igenom hela tiden, kan man väl säga. Nej, lite diplomatiskt. Men alltså jag tror att Rickard Larsson, S-företrädare. Ja, jag tror att i grunden ska man säga att vi möter ju samma problematik i många olika sammanhang. Jag vet ju hur vi har suttit på den svenska och framförallt den skånska sidan när det har varit regeringsombildningar i Danmark, och så har man suttit och funderat, kommer nu den nya transportministern från Själland eller från Jylland? Därför att det har naturligtvis betydelse för också vilka frågor man kommer att driva. Samma sak är det Tyskland när man ser att de ledande politikerna på ministernivå kommer från München. Då tänker man nej, det var inte jättebra för Fehmarn Bält-förbindelsen. Och det är klart att detta perspektivet finns överallt. Jag tror att ska man komma runt det så är lösningen, ambassadören sa, de bor inte i regionen. Så lösningen är att de flyttar lösningen ner. Är att man lägger mer makt hos de som bor i regionen. Därför har jag ju
väldigt tydligt drivit frågan om ett mer regionaliserat Sverige. Jag skulle också kunna driva frågan om ett mer regionaliserat Danmark. Därför att jag tycker att det är bra att där folk bor i regionerna, där lägger man beslutsmakten. Men tyvärr skulle jag säga så är både Danmark och Sverige två mycket starka nationalstater. Men jag måste, apropå var ministrarna kommer från. Det finns en kille i regeringen som heter Morgan Johansson. Ja. Han är från Skåne, ja. Det kan du bekräfta. Och han har väldigt god insikt i hur det ser ut i Öresundsregionen. Man skulle ju kunna hoppas det, men sen läste man en tweet vid nyår där han sa att beslutet om gränskontroll inte skulle ha några ekonomiska effekter på Skåne. Och han visste, skrev han också, för jag är därifrån. Ja. Mm. Hur känner du för det? Jag tror har ni pratat att, ut om det här, eller? Jag tror att alla de ministrarna de som främst är involverade i de här besluten inser att det är beslut som påverkar Öresundsregionen negativt. Och det tror jag gäller Morgan Johansson, och det gäller Anders Ygeman, och det gäller Anna Johansson, och det gäller alla de som är involverade. De förstår att detta inte är bra. Sen är en annan fråga, och då kommer man tillbaka till det regionala. Att förstå att det inte är bra för en region, det är en sak. Men frågan är, vem tar visionerna om nästa steg? Därför att nu pratar vi lite som att, när vi pratar om gränskontroller så resonerar vi lite som att ja, men Öresundsregionen var ju färdig. Vi satt ju väldigt mycket i den tidigare Öresundskommittén och var frustrerade över att utvecklingen inte gick längre än man gjorde. Att det var trögt och att vi inte hade det samarbetet vi behövde ha. Och det var innan gränskontrollerna. Och då skulle jag säga att det som saknas är ju inte, jag tycker man ska försöka få bort gränskontrollerna så snabbt som möjligt naturligtvis. Men det som saknas är ju vem ska ta tag i den nya visionen. Och då tror jag att det är regionen med en stark uppbackning från nationella nivån. Då tänkte vi ska höra med Kristina Yngve, centerpartist också. Först bara, alltså känner du igen, delar du bilden att det är, så vad händer när du lyfter frågor om regionens behov i riksdagen? Nej, men det är väl klart att som vi varit inne på tidigare, att det kanske inte finns en sån där jättestor kunskap. Och ett exempel i riksdagen för ett par år sedan så kunde man inte flyga till Köpenhamn som inrikes. Det räknades inte som inrikesresa ifall man flög till Kastrup från Stockholm. Nu har man ändrat på det, men det är ju liksom ett exempel på att det finns inte riktigt att utan mig i tanken. Men en sak som jag upplever lite grann som problematisk är att vi kanske inte heller är så himla bra på att prata med en röst från Skånes sida. Det skulle vi kunna vara bättre på. När jag kom in i riksdagen så hade jag inte någon regional politisk bakgrund, så det var många frågor ur ett regionalt perspektiv som var nytt för mig. Så jag har nu försökt starta upp. Så nu finns det ett nätverk i Skåne där vi försöker prata oss samman med regionförbundet och förhoppningsvis även med kommunförbundet för att liksom få en samlad röst från Skånebänken också, så att vi kan prata och föra upp de här frågorna på nationell nivå. För att ifall inte vi kan tala enat heller så är det klart att vi kan trycka på våra egna partier, men vi måste ju få alla att arbeta framåt. Mm. Känner du, har ni liksom, börjar ni få någon effekt i det? Nej, men det tycker jag väl ändå. Sen är det ju alltid lite så avvaktande med att, som till exempel med gränskontrollsfrågan, att alla från Skåne fattar ju och vet ju hur det påverkar, men sen så är det ju svårt liksom hur man ska ta sig framåt och hur man ska kunna ta vidare till nästa steg. Men jag tycker det är väldigt bra att det finns en gemensam diskussion bland oss riksdagsledamöter om hur man kommer framåt. Men den bilden som lyftes här flera gånger av de som stod här alldeles nyss, att det som görs för Skåne, för Öresundsregionen i tillväxt sammanhang för att lyfta tillväxten skulle vara bra på nationell nivå också. Det är ju lätt för en skåning att köpa in i det argumentet och säga, men når det fram när ni pratar med kollegorna i riksdagen, eller känns det bara som ja, det säger de i Dalarna och i Norrland och så vidare också? Nej, men det skulle jag nog ändå säga att det finns en i alla fall upplever jag i mitt parti och inom alliansen, sen så kan ju inte jag prata för alla, men upplever jag att det finns en kunskap om det ändå, att som någon sa tidigare, tillväxt är inte statiskt, utan det som är bra för en region är bra för hela landet, och det som är bra för en bransch är bra för alla branscher på något sätt, så att det står inte i konkurrens med varandra. Nej, och det kan jag hålla med om, men man ska ju naturligtvis säga det uppenbara att Skåne har ingen särställning på det sättet i det nationella perspektivet. Det är många andra regioner som pockar på uppmärksamhet i samma frågor.
Vi som jobbar med de nordiska frågorna och också med gränshinderfrågor, vi vet ju om att i Norge och längs gränsen till Sverige så åker de runt och förklarar varför sambandet och varför gränshinderarbetet mellan Norge och Sverige är det mest avgörande, därför att där är de stora pendlingsströmmarna, där är den stora exportmarknaden för Sverige och sådär. Så att det är klart att alla regioner i Sverige känner ju sig lite grann styrmedeligt behandlade. Det jag tror har varit, nu finns det inte mycket positivt med den situationen vi har varit igenom, men det har ändå satt fokusen på Skånes särskilda utsatthet i de här frågorna. Och jag skulle säga att det finns en insikt om att Skåne var de som tog väldigt mycket av smällen under höstens migrationsströmmar. Men Skåne är också de som tar väldigt mycket av smällen när vi har infört gränskontroller. Och jag tror att den insikten finns. Det som ju är problemen, det är ju vad alternativen är. Ja, och vad är alternativen? Om man nu fortsätter se att stimulera tillväxt i regionen. Ja, alltså vi hörde ju bra beskrivningar om det dansk-svenska samarbetet. Och jag tror också att det är mycket som har gått framåt i samarbetet mellan både Danmark och Sverige, men överhuvudtaget mellan de nordiska länderna. Men det är fortfarande så, är min upplevelse, att vi blundar för de riktigt stora och allvarliga frågorna. Vi kan diskutera hur vi skulle hantera gränskontrollerna och ID-kontrollerna över Öresund, men det är ingen som vågar diskutera hur vi ska hantera en gemensam flyktingpolitik. Och det är klart att det är ju inte så att, jag menar, man kan resonera om att Danmark inte ville införa ID-kontroller, så kan vi resonera om vad deras alternativ var. Alltså, det grundläggande problemet var ju att vi vägrade gemensamt i Norden ta hand om och ta ansvar för de frågorna och utmaningarna vi stod inför. Och det finns ju, jag menar, vi hade Nordiska rådet förra veckan, välfärdsutskottet, där vi tittade på mottagandet av ensamkommande flyktingbarn i Sverige och jämförde det med Danmark. 35 000 i 2015 i Sverige. Jag tror att det var 2-3 000 i Danmark. Och det är klart att där i ligger ju grunden att vi inte klarar av att hantera den frågan. Vi klarar inte av att hantera grundfrågan, och då klarar vi heller inte av att hantera lösningarna gemensamt. Det tror jag är väldigt olyckligt. Jag tänkte vi skulle ta och släppa in våra opponenter och höra lite om de, ska vi se, lånar den här. Ja, varsågod. Ja, du får, ja, varsågod att introducera dig och se vad känner du? Ja, ska jag ställa mig? Okay. Hej allihopa, Tina Karin Funnemark heter jag. Jag har förmånen att representera IKEA här idag. Det är ingen slump att vi har verksamheter i södra Sverige. I Sverige är vi 13 500 medarbetare. Ungefär hälften av dem sysselsätts i Älmhult, Helsingborg och Malmö. Och vi växer, och vi vill gärna fortsätta växa i södra Sverige. Och med den grunden vi bygger så växer vi även globalt. Vi har satt upp tillväxtmål för IKEA globalt, att vi vill fördubbla vår omsättning och också fördubbla antalet medarbetare. Men för att vi ska kunna göra det så behöver vi ju ha en fungerande arbetsmarknad, attraktiva skolor, en bra och välfungerande infrastruktur. Min fråga till er, framförallt till er Kristina och Rickard, är: vad gör ni mer konkret för att uppmuntra företag och organisationer att verka och växa i södra Sverige? Och framförallt är lite nyfiken på att höra, vad gör ni för att kunna ta bort hinder för att vi ska kunna anställa unga människor och gärna de som står utanför arbetsmarknaden idag? Ja, Kristina, vill du börja? Ja, vi försöker ju såklart jobba mycket med att förbättra förutsättningarna att bedriva företag som man har en stark internationell, som man överhuvudtaget vill finnas kvar i Skåne och Sverige och vara verksam. Men sen tror jag delar absolut Rickards tanke med att vi behöver regionalisera mer och ge Skåne mer makt att kunna styra över arbetsmarknadspolitiken och tillväxtpolitiken på ett annat sätt än vad man gör idag. För då kan man ju på ett annat sätt hitta lösningarna som passar den skånska regionen, men som kanske inte passar över allt annat. För det kan jag ju kanske se att ett problem man har pratat gränshinderproblematik är att man kanske har tagit för mycket Nordenperspektiv och inte riktigt vågat titta på de regionala, vad är det som är Skåne-Danmark-frågor. För sen finns det Värmland, Norge-frågor, eller Jämtland-Norge-frågor, och inte riktigt våga gå ner på regionalnivå på det sättet. Så att jag tror att det är viktigt att gå ner mer på regionnivå för att kunna ge möjligheten att kunna växa.
Jag tror att, precis som du själv nämner, så tror jag att infrastrukturen är helt central. Vi har ju jobbat en hel del med, från Socialdemokraterna i trafikutskottet, med att, eller rättare sagt så här. Jag har försökt få mina kollegor från andra delar av landet att förstå villkoren genom att också titta på vad som händer med Fehmarn Bält-förbindelsen. Därför att, precis som jag tror det var Katrin som var inne på det innan när det gäller infrastruktur och nationsgränser. Så när vi pratar höghastighetståg så pratar vi egentligen Fehmarn Bält. Därför att det är ju liksom i den strukturen som vi måste se vårt höghastighetståg. Och då vet jag att IKEA har varit väldigt intresserad och varit med på resan när vi var där nere också. Jag tror att det är centralt. Jag ska dock säga också samtidigt att det är jättebra med Skånebilden som Skåne har kunnat enas om. Men jag tror att vi behöver ha ett ännu starkare driv för att visa framförallt den gränsöverskridande transporterna. Alltså vi hela vägen ner. Jag tror inte det stora problemet är att regeringarna i de olika länderna inte förstår det gränsöverskridande. Jag tror inte det är problemet. Men det sipprar inte ner hela vägen igenom. Vilket innebär att när du kommer ner på myndighetsnivå så är deras uppdrag begränsat till nationsgränserna. Så det innebär till exempel att man planerar förbindelser och får helt olika statistiska underlag därför att man har inte ens samma bedömningar. Man har inte ens pratat med varandra om hur man ser på framtiden. Det är ett problem. Det skulle en Öresundsstrategi bland annat kunna råda lite bot på. Då får man in det liksom hela vägen. Jag tror infrastrukturen är det absolut viktigaste. Och när vi kommer till infrastruktur, några som bygger infrastruktur är Skanska. Ni bygger forskningsanläggningar och andra saker också. Men... Ja, vi bygger en hel del faktiskt i också just det. Vi bygger en hel del i Öresundsregionen. Vi är starkt förankrade i Öresundsregionen, ursprungligen Skånska cementgjuteriet. Kul att höra att infrastruktur är på agendan hela tiden. Katrin vill ha en fast förbindelse, Annika vill ha en fast förbindelse. Vi vill koppla höghastighetsjärnvägen genom via Kastrup ner till Fehmarn Bält. Ja, här är mycket satsningar som är på gång. Men infrastruktursatsningar tar tid. Vi pratade Öresundsbro hela 1900-talet. Det var knappt vi hann med innan det tog slut. Ja, vi snubblade över gränsen till och med innan vi hann inviga den. Och det har gett en fantastisk effekt för denna regionen. Vi tror starkt på regionen. Vi tror på en dynamisk, öppen, inkluderad region som är beroende av varandras sidor för att få en integrerad arbetsmarknad. Så vi vill gärna se att de här blir allvar, de infrastruktursatsningar. Ökad tillgänglighet över sundet ger ökad resa, ger en enklare lösning. Och vi ser på andra marknader i världen där vi är aktiva att alternativa finansieringslösningar kan vara en lösning för att få fart på det, att inte vänta 100 år. Vi la ett förslag 1952 på att finansiera och bygga en Öresundsbro. Vi är här igen och vi skulle gärna vilja vara med och någon av de här fasta förbindelserna att finnas med. Du vill gärna betala helt enkelt, ja, det är det du säger. Kan det vara en framkomlig väg? Det är det som är frågan. Kan det vara en framkomlig väg? Här finns pengarna och möjligheten att bygga. Va? Ja, alltså, jag tror inte det är någon som har något emot, någon regering som har någonting emot om vi får privata pengar in till infrastrukturen. Men det har ju i de allra flesta fall visat sig att stupar på att det inte är de ekonomiskt mest förelagda alternativen. Jag tror inte det är en slump att det inte har varit fler projekt av den arten i Sverige. Sen ska jag säga, hela 1900-talet, och det är riktigt, men det positiva tycker jag ändå är att när man väl bestämmer sig så ser man att det kan gå fort och det kan ge effekter. Från det att Kristinas partiledare var ute och vandrade i Öresund tills det att bron stod färdig, så det var jättebra fart i Malmöregionen. Det var en framtidsoptimism som ju under hela byggtiden skapade nya jobb. Det skapade en framtidsanda, det skapade en ny företagsamhet. Så att kan man bara liksom komma till beslut också i de stora projekten så tror jag att det går rätt så snabbt att få vända på den här negativa trenden. Men då kan du nu vet du att pengarna finns. Du kan skicka räknar in dem. Jag träffar Anna Johansson imorgon. Hon kommer att bli jätteglad. Ja. 320 miljarder är det vi behöver. Ja, men det är bra. Ja, men delar av det. Absolut. Sen tror jag att
Man kan räkna på de kalkylerna på lite olika sätt. Ja, nu börjar han backa. Vi pausar nej, där. Nej, jag menar bara vilket som skulle vara mest lönsamt. Ja, 160 sa du. 160 miljarder. Så. Ja, men du tar med det och så kommer ni tillbaka hit. Och, hon har sin statssekreterare på scen här imorgon eftermiddag. Så att du kan väl fixa att han ger ett besked. Då, han kommer bli jätteglad. Ja, men bra. Då vet vi det. Imorgon Öresundssamtalet klockan 16 får vi alltså besked från regeringen om nästa förbindelse. Finansierat av Skanska. Om en satsning på åtminstone 160 miljarder. Ja. Tack för det. Lite stor. Har du något att tillägga, Kristina? Nej, du är matt. Det där kan jag inte slå faktiskt. Nej. Låter positivt. Ni fick i och för sig in en del pengar när ni sålde Center-tidningarna en gång i tiden. Ja, men det räcker inte till en bro. Vi tar gärna dem också. De får också plats i infrastrukturplanerna. Centerpartiet och Skanska. Ja, det är inte så. De kan bidra lite grann sådär. Vem är näst? Ska vi ta Tutti från Max 4? Jag vill börja med att säga att jag är väldigt glad att jag hör diskussionerna även om Fehmarn Bält och Hamburg. Forskning är ju per definition internationellt. Och vi har ju fått finansiering till Max 4 både från Finland, Estland och Danmark. Och vi ser gärna att det fortsätter från andra länder. Och Tyskland kan ju absolut vara ett alternativ där. Och då är min fråga, används Max 4 och även ESS som en hävstång i arbetet med att kanske flytta fram positionerna lite? Att inte bara tänka Greater Copenhagen utan Grösser Hamburg. Vi börjar med Kristina den här gången. Ja, jag hoppas det i alla fall. När man nu lägger fram en forskningsproposition och man arbetar fram en infrastrukturproposition, att man verkligen ser till att använda den potentialen som nu håller på att skapas i regionen. Jag upplever väl när jag kanske träffar företrädare från, jag har varit på Lunds universitet och diskuterat lite grann och sådär, och upplever att man kanske inte känner att man riktigt finns delaktig och att den potentialen som finns inte riktigt kommer till del. Så att, men jag hoppas ju absolut att det är någonting som kommer kunna lyfta. Jag ser ju också att i svallvågorna kring Max 4 och ESS att man kanske inte riktigt heller regionalt drar nytta. Jag läste en kandidatuppsats där man tittar på bostadsbyggande kopplat till Max 4 och ESS, där man såg att man låg lite grann underdimensionerat när det gäller att ta hänsyn till att det faktiskt kommer att vara en sån stark arbetsmarknadspotential som det faktiskt är, och en sån penningmarknadspotential. Så det är liksom inte bara regionen utan det är även lokalt kring som man kanske inte riktigt använder den potentialen som finns. Jag tror att används till en del, men jag är också rätt övertygad om att det tyvärr är som så att det hade använts betydligt mer om det hade legat i Stockholm. Det hade varit mycket mer nationell marknadsföring av de här anläggningarna om de hade legat i Stockholm än om de ligger i Skåne. I grunden ska man komma ihåg att detta är ju en satsningar som svenska regeringar, framförallt när det gäller ESS, som svenska regeringar har gjort som inte har varit helt okontroversiella på nationell nivå och på forskarnivå. Men där jag ändå tycker att de svenska regeringarna ska ha en eloge för att de vågade fatta de besluten om anläggningarna. Och där är många på departementen som kliar sig i huvudet över finansieringar och över framtida kostnader för de här anläggningarna. Jag tycker att det var styrkebesked att man faktiskt har gjort de satsningarna man har gjort. Men man skulle kunna använda det man ändå redan har betalt på ett mer offensivt sätt. Så, och hur får du och andra det att hända? Ja, alltså jag tror att det bästa sättet är ju att göra det bland annat här i Öresundshuset i Almedalen. Och jag kommer ihåg i fjol när vi hade ett seminarium här så stod där ändå statssekreterare på utbildningsdepartementet och lite förtvivlade och sa att ja, men vi tycker att detta är bra, vi vill ju satsa, vi är med på att göra allting, varför kritiserar ni oss för att vi inte gör någonting? Så att jag tror att viljan finns, men det kanske inte alltid att man vet exakt hur man ska använda dem i alla sammanhang. Ja, Pia Kinhult, inte längre proffspolitiker här. Nej. Utan nu proffslobbyist istället från ESS. Ja, precis. Den andra lilla forskningsinfrastrukturen, European Spallation Source, ERIC, som ju dessutom fysiskt sett ligger i två länder, för vi ligger faktiskt som anläggning i både Lund, det vill säga Sverige, och Köpenhamn, det vill säga Danmark. Så på sätt och vis har jag väl en tvådelat input i detta.
eftersom vi är forskningsinfrastruktur faktiskt. Det gäller ju både Max 4 och ESS. Det betyder vi användaranläggningar. Vi ska dessutom hålla då en global kapacitet, effektivitet och naturligtvis stjärnstatus. Och det har vi lovat att leverera. Vi inom neutronforskningen och Max 4 inom synkrotronforskningen. Och det kommer vi att göra. Det är vi helt övertygade om. Men det betyder ju att vi ska hålla den här globala attraktionskraften. Vi ska hålla den här, så att säga, kapaciteten på denna höga nivå och vara bäst i världen inom våra respektive områden. Men vad får vi för stöd och hjälp? Det är väl på sätt och vis lite samma fråga kanske som Tutti var inne på. Men för att hålla den här då attraktionskraften, hålla denna globala, så att säga, hubb som vi ju är, där vi vill ha den här otroliga strömmen av forskare från hela världen som både kommer och går. Klarar vi av det? Finns det, så att säga, en förmåga hos egentligen bägge länderna och i hela regionen för att ta tag i det och verkligen lyfta det? Och sen kommer vi till våra vardagsfrågor. Kommer ni att se till att vi klarar av att bygga färdigt ESS och se till att ha en öppenhet att kunna få hit den kompetensen vi behöver? För jag kan berätta att klara av vårt uppdrag kan ibland handla om att det finns kanske 3-4 människor i hela världen som kan det vi behöver. Och då kan man säga att vi sitter inte ens och diskuterar Europa, vi sitter och diskuterar världen. Så det är väl på sätt och vis lite 2 delfrågor. Ja, lyckad. Ett av de första mötena vi hade från Region Skånes sida i biskopshuset i Lund var med Colin Carlyle, som då var chef på ELL i Grenoble, som skulle berätta för oss hur det var med en europeisk forskningsanläggning av den här storleken och vad vi behövde göra för att kunna få hit en sån. Då kommer jag ihåg att han mycket tydligt sa, när de satt och diskuterade protoner och neutroner och allting och sådär, och så var vi ett par stycken politiker där också, och han förstod att vi inte var experter på det. Och då kommer jag ihåg hur han sa att nej, men ni behöver inte vara det heller. Lämna protonerna och neutronerna till oss. Vad ni behöver fokusera på och koncentrera er på, det är att denna anläggning finns i en region som har bra skolor, som har utbyggd välfärd, som har ett kultur, nöjesliv som är blomstrande. Jag tror att det är den fokusen som vi måste ha också från den statliga nivån. På att se till så att kommunerna får resurser för att de faktiskt kan bygga ut välfärden. För att se till så att vi har skolor som håller en riktigt, riktigt hög kvalitet. För alla grupper, inte bara för de som kanske skulle så småningom jobba på ESS, utan även för byggnadsarbetare, de som jobbar med bygganläggningarna. Alltså en bra välfärd, bra skolor, bra kultur och nöjesliv. Där kan vi göra betydligt mycket mer också medan Danmark och Sverige. En sista fråga jag ska säga i det sammanhanget. När jag och Pia satt i Öresundskommittén tillsammans och när vi satt i Region Skåne, så diskuterade vi lite med om vilka frågor kan man göra till skarpare politiska Öresundsfrågor. Och en av de frågorna som vi diskuterade var kollektivtrafiken. Jag tror att kollektivtrafiken är ett sånt område där man skulle fundera på ett gemensamt beslutsfattande i mycket större utsträckning än vad man har idag. Vi har från tid till annan danska ministrar och svenska ministrar visat att man har ett tydligt nationellt perspektiv och ett nationellt intresse när det verkligen bränner till när det gäller kollektivtrafiken. Det skulle varit jättespännande att säga. Nu har vi ett helt gemensamt beslutsfattande, politiskt beslutsfattande i hela Öresundsregionen som rör pendlingen. Justina, nu är jag lite nyfiken eftersom tiden börjar rinna ut så här. Köper du Rickards bild, och är det här så att säga partiöverskridande saker, eller finns det någon... Ja, jag menar absolut att det finns liksom viktigt att bygga den regionala attraktiviteten som gör att människor vill flytta till regionen, absolut. Men jag tror också, för att man ska dra nytta av den potentialen och verkligen kunna locka till sig kompetens, alltså den skarpaste kompetensen, så behöver vi arbeta ganska mycket med näringslivspolitik och forskningspolitik och göra det mer lättare att attrahera de som är duktiga att komma hit här. Att snabbare komma in i arbete och att det ska löna sig att man är högutbildad och forskar. Och känns, finns det en samsyn just på det området kanske vi inte, där kanske vi skiljer oss lite grann mer. Där kanske ni skiljer lite grann. Ja. Att det ska vara bra för forskningen, nej. Det är, nej, men kanske lite grann inte med dem, men där kan vara konkreta åtgärder som vi skiljer oss på. Och det finns många andra områden vi skiljer oss på. Ja.
Ja. Men vi... inte när det gäller kärlek till Skåne. Nej, okej. Okay. Nej, fint. Där är vi inte. Vi ska avrunda där. Det är dags för lite mingel. Och vi vill inte hålla folk borta från det. Så att, skriva kontrakt då. Ja, precis. Och du ska skriva kontrakt och sen ringa regeringen. Så att vi har det löst klockan 16 imorgon. Bra. Tack så mycket. Varm applåd till er och till alla andra som var med på scen här.